Jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna hit på middag ikväll och hoppas att ni ska trivas. Och vad ni ska få äta ikväll är rucola med brie, päron och valnötssallad. Det är det ni har framför er med focaccia bröd till. Sen så blir det helstekt fläskytterfilé med rotgrönsaker och kantarellsås. Och till efterrätt blir det hallonsemifreddo med chokladmaränger. Och vill man ha vin så får man köpa det för 35 kronor i glaset. Och det är rött eller vitt. Och vill man ha en extra dricka så kostar det 10 kronor. Så då kan man gå fram och ta det där och lägga pengar. Eller så får man rycka tag i något. Ja, och tycker ni att det börjar bli varmt här inne så säger ni till den första bästa ni ser. Så ser de till att öppna ett fönster. Ja, sen så vill vi också tacka alla som har hjälpt till att plocka kantareller till vår goda kantarellsås. Och så vill vi tacka Saras mamma Jeanette för att hon har hjälpt oss så mycket med Newbody. Och tacka alla för att ni har köpt. Så jag hoppas att ni ska trivas här ikväll. Så smaklig måltid. Tack, tack. Timothy, vem mår du då? Vem mår du? Vem då? Va? Vem då?